ser ni alla de här objekten som är här omkring? Där är en björn som heter Björn. Björnen heter Björn. Det är bra namn på en björn. Det vore konstigt om en björn hade hetat Åsna. Det hade varit väldigt konstigt. Men hur som helst så ska vi se på en flygande björn. För det är exakt det där vi ska göra. Vi har massa ballonger med oss och om vi sätter dem på olika objekt så kommer objekten åka upp i luften. Så coolt! Och vi får massa pengar varje gång de är uppe i luften. Så vårt mål är att försöka få de absolut största objekten i världen att åka upp i luften. Men vi måste börja med de absolut lättaste, typ en sån här rackare. Okej, så där. Ser ni? Perfekt, åker den upp i luften och vi får pengar från den. Bra, bra, bra! Men nu är den stora frågan... Vänta nu. Jag kom på en sak, min kompis. Kolla in det här. Om vi sätter på ballongen här, borde inte vi kunna... Jo! Vi åker med den upp i luften. Men vänta nu. Man kan också se att ballongerna räknas ner. 10, 9... Oh! De kommer att poppas då, så vi måste sätta dit nya ballonger hela tiden. Okej, okay, jag fattar, jag fattar. Nu är vi ganska högt upp här. Jag vet inte vad jag tycker om det, om jag ska vara ärlig. Jag är ganska höjdrädd, som ni kanske vet. Sätt dit mer ballonger, Tomu, för vi vill inte ramla ner nu. Och vi kan även se här, vi passar på att ha lite sightseeing här. Vi kan även se här borta att det är massvis med nya levlar man kan gå in i. Okej, sätt ut nya ballonger. Boom, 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 boom. Okej, där kan du se. 3000 av 750. Okej. Mm-hmm. Okej, vi sätter ut mer ballonger. Och det vi kommer kunna göra sen är alltså att vi kan uppgradera ballongerna. Okej, det ska vi faktiskt göra. Vi ska se om vi kan uppgradera redan nu. Det kan vi. Boom. What? Okej. Då får vi både större ballonger och starkare ballonger så att vi åker fortare upp i luften. Oh my god. Ju högre upp det är, desto mer pengar kommer vi få. Och kom ihåg det, vårt mål är att lyfta de absolut största objekten i hela spelet. Vänta en sekund här nu, man kan trycka på popballong. Vad är det för något? Åh, nej, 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 nej! Åh, rackarsbananer! Åh, hej björnen, mår du bra? Okej, vi köper till en Titan Balloon. Vänta en sekund, den är jättestor ju. Då kanske vi kan åka upp med den här björnen den här gången. Vi kollar nu, boop, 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 boop. Okej, ser ut jättemånga. Åh, vänta, vi kan nog göra det! Om vi bara sätter ut tillräckligt många sådana stora ballonger, då tror jag vi kan... Då tror jag vi kan åka upp med björnen. Okej, okej. Woo! Det ser helt galet ut. Okej, okej, okej. Nice doodle. Åh, nej! Okej, björnen är alldeles för tung. Vi behöver uppgradera oss lite. Så, låt oss se nu. Jag vill köpa en ännu bättre ballong. Okej, så vi köper den där ballongen. Oh my god, vänta nu. Hur cool är inte den här nu? Vi ska se nu. Boom. Okej, vi sätter ut den. Vi kollar hur stark den är. Kan vi åka upp med den här nu? Boom. Boom. Okej, vi kollar. Okej, inte riktigt. Men däremot så kanske vi kan uppgradera vår ballong lite grann. Woo! Och då åker vi upp i luften med den. Okej, fortare nu. Det går fortfarande lite för sakta tycker jag. För vårt mål är att komma hela vägen upp till toppen. Som ni ser här på högra sidan. Okej, okej. Vårt mål är att göra det nu. Men då måste jag sätta ut jättemycket ballonger hela tiden. Oh my god, okej. Vårt rekord förut när vi åkte förra gången, det var 364 meter. Och vi är redan uppe på 200 meter. Du skojar med mig. Rackarns sjörövarbananer. Det här är alldeles högt upp för min egna smak ska jag säga. Men andra sidan, om vi bara kommer upp till toppen så kommer vi få jättemycket bonuspengar. Och på så vis kommer vi kunna gå in i den nya världen. Hinner vi uppgradera ballongen lite grann? Vi kollar här nu. Speed, uppgradera speeden, boom. Åh, nej, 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 hinner jag? Jag vill inte att ballongerna ska poppa ju. Jag undrar hur nära kanten jag kan gå ut när de ramlar ner. Tror ni jag kan ställa mig typ här? Okej, jag måste sätta ut ballongen fortfarande. Här kan jag... Nej! Nej, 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 det kan inte vara sant. Nej! Okej, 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 okej. Det där var inte hela världen. Åh, kolla! Våra ballonger har blivit så starka nu så att jag kan bara sätta på en ballong på varje item så åker de upp i luften. Okej, det här är så coolt. Det här är så coolt! Okej, okej. Den här tanken, den skulle jag vilja sätta på också så många det bara går på. Okej, vi får ta den lite senare. Kan vi sätta upp de här bollarna? Ja, det kan vi. Okej, okej, okej. Coolt, coolt, coolt. Wow! Vänta nu, den där vill... Oh, vänta, vänta, vänta. Den här vill jag vara i. Kan inte vi alla vi vara i den här studsborgen? Okej, så galet. What? Okej, vi hoppar ut härifrån. Jag vill inte vara kvar där inne. Så får den vara där och ge oss lite pengar under tiden. Vi sätter dit lite grann på de här pizzabitarna också. De försvinner rakt upp i luften. Hamburgare också, en korv och choklad. Och oj, oj, oj. Vad mycket grejer det är här, va? Och en kaffekopp. Kan jag sitta i kaffekoppen när jag åker upp i den? Det var roligt. Alla, alla, alla. Okej, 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 okej. Jag hoppar av härifrån. Boom. Ser ni mina vänner? Vi har alltså blivit så pass bra så att vi kan ha upp väldigt mycket grejer nu. Men, vänta, va? Kolla där borta.
Alltså bakom träden där borta. Man kan lyfta en ko. Okej, jag ska hjälpa honom. Okej, vi sätter dit några här. Boom. Wow! Vi är uppe i luften. En flygande ko. Har ni sett det någon gång, va? Just det, en flygande sko har jag sett. Okej, men inte en flygande ko. Det här är så konstigt. Okej. Vi sätter dit lite mer här nu. Hoppas stoppa av. Hej då, kossan! En flygande häst har vi här också. Okej, hej då, hästen. Eller är det en åsna? Jag vet inte riktigt. Oats! Vänta nu! Vi kan ju köpa till pets här. What? Okej, vi köper till ett Domino's ägg, mina vänner. Vi gör det. Boom, boom, boom. Kom igen, jag hoppas jag får någonting riktigt rackars bra nu. Okej, vi ska nämligen åka hela vägen upp till toppen. Men vad får... En exklusiv Domino's Emporius! Skojar du med mig? Okej, den måste vi aktivera på en gång. Så vi går in på pets. Och sen equip och boom. Vänta, vad gav den oss extra? Den gav oss 50-40... Okej, det här är galet. Kan vi börja med att kanske sätta ut... Kan vi ta den här helikoptern? Okej, vi testar att sätta ut helikoptern här. Alla som vill åka med, hoppar i här. Alla hoppar i. Boom, boom, boom. Okej, vi ska sätta upp här i lite överallt på den här helikoptern. Okej, ser ni? Så att vi kan lyfta. Sådär. Alldeles strax så drar vi. Wow! Välkommen till Tomu Airlines. I den här flygfarkosten sitter man inte säkert någonstans. Hej, vad gör du här? Hallå! Hur styr man den här makapären egentligen? Hur man styr? Ja, men det är ganska enkelt. Man sätter bara ut ballonger så här och... Vänta! Vad händer om man trycker på den här knappen? Nej! Tryck inte på den! Åh! Nej! Tryck inte på den! Skojar du med mig? Åh! Åh, rackars bananer! Vi kan lyfta ett helt hus, precis som i filmen Upp. Du måste skoja med mig. Okej, om alla hjälps åt och sätter ut ballonger här nu. Kom igen nu, alla som är här. Kom igen nu, om alla hjälps åt så kanske vi kan lyfta snart. Ah, vi har inte tillräckligt starka ballonger för att klara av det här. Skoja med mig. Så det vi kanske kan göra istället är att uppgradera våra ballong. Yes. Vi gör det. Vi tar den där istället. Okej, så. Jag tror vi gjorde det. Nej. Du skojar med mig. Vänta, kan jag sätta ut ballonger här inne? Ja, det kan jag. What? Vi har köpt ballongparty där inne. Om vi inte sätter ut dem. Jag upprepar. Om vi inte sätter ut dem. Så kommer vi falla ner till en säker uffning. Oh, brutalt. Okej. Så vi går runt och sätter ut lite ballonger här runt om. Ser ni? De här festen och kalaset här inne. Det är så coolt. What? Okej. Det här huset ser så galet ut. Och jag vill inte ramla ner. Nej! Vi ramlade ner. Du skojar med mig. Okej, det positiva är att vi faktiskt kan köpa till ett nytt pet. Till superduper... Oh, come on sheep. Ett får! Jag vill inte ha ett får. Okej, det är bättre än ingenting antar jag. Vi uppgraderar ballongkraften också. Så att vi får ännu mer kraft. Okej, vi provar den här tanken nu. Vi provar den. En tank. Thank you very much. Okej, vi behöver komma upp till 800 000. Åh, det gick ganska fort ju. Vänta nu, ser ni de här blå... Åh, jag fick en specialballong när jag köpte det där pettet förut. Okej. Med den ballongen så borde inte det här vara något problem. Vi är ganska så högt upp nu. Okej, vi kollar om vi snabbt kan uppgradera våran speed. Okej, det kunde vi. Vi har kommit upp till rymden. Okej, när jag vaknade i morse så trodde inte riktigt jag att jag skulle åka i en tank. Rakt upp i rymden, men ja, ser man på. Och dessutom får jag göra det med mina härliga vänner här också. Så kul. Vänta, va? Rebooting servers for update. Vi som var på väg upp till toppen. Rackars bananer.